varmt välkommen in i Enebybergs is. Salvi har släppt pucken. Det är brottningsmatch om puck. Miura, japanskan. En av tre stycken. Fyra till och med i AIK. Den här söndags eftermiddag. Och så lite problem och så får Stewart. Det kommer målet. Pang, mål. AIK har satt sig i ledningen. 1-0. Levin. Ja, låter ledningen sköta jobbet där. Här är det. Ja. Jag hann inte ens notera 1-0 till AIK förrän SD sätter 1-1 och ja, vipp, så kom den här 2-1. Skott och så blir det mål efter en målvaktsretur. Flera målvakten, det gör samtliga lag oavsett. Dabrowski, den letas in. Den... Hammers. Mail. Två mot skytt i matchen. Nu pratar man om Rocky. Gör 4-1. Hammers. Nej, minns inte den gången heller. Ja, den studsar lite grann. Och då får man läge och då... Så tappar man ut den. Hammers får börja om. Mail över till Pang och så kling och klang. Och när nu Hesa Fredrik ljuder för tredje gången i den här matchen. Vi konstaterar.